Tjena. Ja, Trump vann i USA och det finns som inte gillar det. Och jag tänkte, kan inte ni släppa det någon gång? Otroligt hur engagerad en del av er är i att strida mot det här faktumet. Han vann valet demokratiskt. Låt det vara någon. Och nu försöker de hitta skulden, eller de försöker förhindra att det här hemska som hände i USA ska hända igen, antagligen. Det var ju Brexit och så amerikanska presidentvalet. Det var 2 slag i rad mot globaliseringstanken. Jag såg någon tv-debatt för flera veckor sedan, precis efter Trumps vinst. En kvinna som tyckte att Facebook bar ett ansvar. De falska nyheterna på Facebook var en av anledningarna till Trumps vinst. Det här är kanske inte farligt, men jag tycker det är obehagligt. Ja. Det är ju så att först försökte de ju lägga skulden på att folk var okunniga som röstade på Trump. Och även när det gällde Brexit. Okunnigt folk. Det kan man inte göra någonting åt, eller hur? Det är mänskligt. Nu var det inte okunnigt folk, det är inte det jag säger. Men de försökte påskina att det handlade om det. Man kan inte göra någonting åt det. Nu har de riktat in sig på Mark Zuckerberg, grundaren av Facebook. Och jag har sett flera, jag har hört flera som har varit inne på den här linjen att Zuckerberg måste ta sitt ansvar. Och nu senast var det Jonas Gardell, vår komiker. Jag gillar honom, jag tycker att han är en fantastisk underhållare. Man får ju inte kritisera Jonas Gardell, det är inte politiskt korrekt eftersom han är homosexuell. Men jag måste ändå ta upp det här nu. Jonas Gardell tycker att Mark Zuckerberg ska skämmas för att det finns falska nyheter på Facebook. Och att det påverkar opinionen. Nu är det ju så här. Att när folk kommunicerar så kommer en del tala sanning och en del kommer att ljuga. Så har det alltid varit, kommer alltid vara så. Och ja, vi vet ju det helt enkelt. Och Facebook, det är ett ställe där alla kan kommunicera med eller väldigt många kan kommunicera med varandra. Och då kommer en del ljuga och en del kommer att sträva efter sanning. Och så. Det finns allting där. Så vi måste förstå det. Kan inte ge Facebook skulden för att folk ljuger. Och jag hörde också att Jonas Gardell, han tyckte det var jävligt jobbigt med folk som skrev oförskämda saker om honom personligen. Och det håller jag ju med om naturligtvis. Men man kan blockera folk. Det vet du säkert om, Jonas. Nu kommer du kanske få blockera en jävla massa folk. Men det kanske är värt det. Eller bara lämna Facebook om det är besvärligt. Men det här med att vi ska begränsa folks möjlighet att kommunicera med varandra, det tycker jag som sagt är obehagligt, den tanken. Globaliseringen har ju fått sig en smäll nu. Jag vet inte om du gillar globaliseringen, Jonas. Jag gör det inte. Jag tycker väldigt illa om EU till exempel, som är ju en globaliseringstanke i miniatyr kanske man kan säga. Och jag tror att globaliseringstanken har fått bakslag nu på grund av, inte på grund av Facebook eller på grund av att folk är okunniga. Jag tror att det helt enkelt är så att folk gillar inte det här. Folk vill ha sina länder. Och det har med demokratiska värderingar att göra. Vi tycker om att våra beslutsfattare ska vara så nära oss som möjligt så att vi kan påverka besluten. Och vi tycker om att ha, jag vet inte något land där folk inte gillar att de har ett land. Och säger, kan vi inte bara riva de här gränserna och bli ett? Jag vet inte, jag tror inte det finns något sånt. Och Facebook har ju faktiskt bidragit till att vi har fått veta vad globaliseringen innebär. Helt. YouTube också. Mycket bra grejer. Fri kommunikation. Gillar du inte det, Jonas?
och helt enkelt bita i det sura äpplet. Folk ljuger. Ja, så är det. En del gör det. Så jag ser fram emot mera kommunikation mellan människor, kulturer. Jag tycker det är fantastiskt. Det ökar vår kunskap och det ökar vår medvetenhet om vår omvärld. Och vi ser vad makthavare håller på med. Självklart så måste vi fatta att det finns lögner. De använder ju det här exemplet med påven. Det kom ju någon uppgift på Facebook om att påven skulle ha gett sitt stöd till Trump. All right? När jag såg det så tänkte jag, det där är inte sant. Det första jag tänkte, att påven skulle aldrig göra något sånt. En del har säkert gått på det. Men de här lögnerna finns i alla läger. Kommer från både höger och vänster. Mot globalisering och för globalisering. Så är det bara. Det är människans natur. Så lev med det bara. All right.